Jag har gjort det igen. Vad är det som har hänt? Åh, herregud. Nu får vi åka till to the rescue. Nu har Bauer gjort det igen. Sorry, aj aj. Det är ni. Vad gör han? Äh, fy fan alltså. Sorry, gubben. Du står för högt, det är för bra kastning du har. Men nu är det klart. Nu är det snart klart alltså. Allt för social media liksom. Vart har vi hamnat någonstans?